Grattis Micke, att äntligen var någon som ville göra ett program om dig. Vilken tur att du får vara med i TV. Tack för att du har fixat det. Ja, välkommen. Han har fixat det här programmet, ja. Ja, antagligen. Ja, Ola. Hörni, välkomna. Ni också välkommen, Mikael B. Tretow. Tack, tack. Jag är lite hes, men när man har en röstkonstnär vid sin sida tror du inte möta några hinder att vara hes. Hur låter en äkta östgöte, Mikael? Han låter som jag ungefär. Som jag alltid har låtit. Jag kommer egentligen från Norrköping. Men sen har jag ju akklimatiserat mig här uppe i Stockholm ganska bra. Så att det har ju slipat bort de värsta kanterna. Va? Det är inte så brett som det var. Det har varit värre. Så att nu smälter den ju in i miljön. Nu bor du på Höglandet. Jag är vid Höglandstorget i närheten. Höglandstorget, där, just det. I Ålsten, alltså, eller Höglandet. Hörde du, stockholman, hur låter han? Du är en mästare på röster och dialekt. Ja, men stockholman, det är inte en utkörd dialekt där. Vi har Kjell och jag brukar göra den här springpojkarna som pratar sån här obegriplig slang. Mm. Det kan vi visa för dig sen hur det låter. Ja, tack för det. Rock-Ola, det här är jukeboxen från Amerikas förenta stater. Hur gammal är den? Den här är från 1939, så, och gjord då för 78 varvsplattor som sitter där inne. Nygjorda 78 varvsskivor för sådana jukeboxfreakar som jag som köper gamla inspelningar fast på nya plastskivor. Hur många jukeboxar har du hittills? Hittills har jag 3. 2,5. Jag har 2 amerikanska och en polsk. Jo, alltså strömmen kommer in genom hålet där och går sen vidare till verket fram till motorn här som får driva den här cykelpumpens piston som sen blåser på propellern så propellern går igång. Det går hit, det går dit, det går runt en liten bit och den startar på ett kick, det är makalös manikon. Jaha, jag tror jag fattar, men vad gör den här maskinen? Jo, propellen driver runt ett litet aggregat som pumpar vatten genom tratten till ett termostat som i sin tur leder vattnet till ett skovelhjul som sitter fast i en mast. Det började med kristallmottagare från Clas Ohlson och sen blev det spolar på vinden hemma i Norrköping. Det påstås i Norrköping att hela hyreshuset där du bodde, i alla lägenheter, spelade det musik, det talades ut i spisar och överallt. Hur var det med det? Ja, det var ju det. Det var med modifikation, va. Det var ju så att jag höll på mycket med radioapparater och försökte få det att låta. Så att problemet var att alla fick in radion i plomberna i huset, va. Så det var lite besvärligt ett tag där, men det redde upp sig. Ja. Så du har suttit, du har lödit, du har konstruerat. Har jag lödit i min dag, alltså. Ja. Ni ser dessa till synes helt vanliga händer, alltså. Jag har lött, jag överdriver inte om jag säger 30 ton lödtän på den här korta tiden, på knappt 50 år. Så har en hustru som inte förstår sig på detta och en dotter som inte riktigt uppskattar lödintresse. Nej, ingen förstår mig, det är det problemet. Ingen som förstår mig. Inte ens Björn förstår mig riktigt, alltså. Han tror han gör det, men nej. Han gör inte det. Och ni har jobbat i så många, många timmar tillsammans. Ja. Han kan inte löda, till exempel. Man kan inte snacka med någon som inte kan löda. Nej. Vi ska ta och låta en annan person komma fram nu. Ja, det här är faktiskt en tidig Tretow, Micke. Minns du när vi spelade in den här? Jag tror det var 63 i ditt pojkrum på Kungsgatan. Då gick vi här bakom på Lärka, Norrköpings högre allmänna läroverk. Men åtminstone jag drömde nog om att bli popstjärna. Och livets högtidsstunder var när man fick gå hem till dig. Sätta sig på din säng, se när du tände pipan och satte på tandbergsbandspelaren. Och så spelade du in dina kamrater. Du spelade in mig och det lät så här. Det var något magiskt i luften och man trodde väl då att man skulle bli den där popstjärnan som man så gärna ville bli. Men du har ju jobbat med de stora elefanterna och du gjorde ABBA till ABBA. Men du gjorde aldrig något av mig. Vad gjorde jag för fel, Micke? Ja, det är frågan.
Det var ju jättekul de inspelningar. Nu spelar han inte den allra bästa. För att jag kommer inte på vad den hette. För att jag rotade fram de där gamla inspelningarna och lyssnade på det. Och det var några stycken där som var riktigt, riktigt ordentligt bra alltså. Så att jag vet inte vad vi gjorde för fel med det, men de gjorde ju plattor. Scarlett Ribbon som man kan vara med i, de gjorde ju plattor också. Mm. Så det är inte mitt fel. Mm. Att han är tvungen att jobba på tv nu, menar jag. Jo. Ja. Han sjunger fortfarande, hör du? Ja. Nej, det står det. Ja, Abba, ja. Du har rest långa resor. Du har stått i studion många, många timmar. Du har lanserat de här ungdomarna i så hög grad. Med ditt skickliga tekniska jobb. Ja. Häromdagen kom den här plattan från Amerika. Ja, guldskivor, ja. Guldskivor. Det brukar jag få, ja. Mm. För gamla ABBA-grejer. Även 20 år efteråt nu så kommer det. Så det är väldigt kul. Vad är det för upplagor? Har du någon aning? Man får en sån här platta, hur stora är upplagorna? Ja, den hade ju sålt 8 miljoner, den här ABBA-guldsaken som kom då efter 20 års tystnad. Så den sålde 8 miljoner på något år så här, över hela världen. Mm. Så det går rätt bra för dem fortfarande. Jag hörde här att det händer tråkiga saker med originalband. Du får stå och tvätta avspelningshuvudena här ute med brännvin för att det är rent. Jag är tvungen att ta brännvin till det. Ja. Alltså. Vad är det som har hänt med banden? Det är alltså ett visst... eller ett par fabrikat av gamla inspelningsband som kommer från 80-talet som klibbar ihop sig. Så att de blir omöjliga att spela av, och detta gäller då all världens musik som spelas in 1980 finns på de här banden, och det är ett elände att få fram det igen, så att det är en kulturskandal skulle man kunna säga. Ska vi ta och träffa en fjärdedel av ABBA igen? Kanske? Ja. En ny? Oj! Kommer det här? Oj! Han är en underbar man på många sätt. Alltså han har ju genom åren så han är ju den som har hållit ångan uppe på mig och Björn många, många gånger. Hur går det till att hålla ångan? Alltså, man kan säga att han är, för det första så är han ju så full av inspiration faktiskt. Alltid, va? Ger aldrig upp. Och alldeles bortsett från att han är så kunnig inom sitt. Men just det där med ett fantastiskt bra humör. Alltid det är glad? Jag vet inte om glad är ordet. Det är han ju också. Men en man som har gjort saker som Habba Habba Zutzut och den makalösa manicken, det är ju liksom ingen träbock. Det kan man ju säga. Men han har faktiskt på något sätt varje dag, vi måste ha varit i studion sammanlagt 4000 dagar, jag vet inte hur mycket det kan vara, som vi har spenderat tillsammans. Så det finns inte en dag som vi inte liksom har vridit oss i skrattparoxysm med. Tillsammans. Och det är ju helt och hållet på grund av Micke faktiskt. Ja. Nej, det är toppengrabbar som du märker. Ja, de är bussiga mot dig. Ja, de är bussiga mot dig. Är det inte ett sant ord, menar du? Är det inte sant? Jo, att vi har haft kul, ja. Mm. Jo, alltså tecknen på en misslyckad dag, det var ju då när man kunde gå upprätt ifrån jobbet. Att annars skulle man skulle ha kramp i mellangärdet för att det skulle vara en riktigt lyckad dag, alltså, för man har garvat så mycket. Och det var det alltid. Det var när vi hade halva dagar eller någonting sånt där. Så det blev det. För det började ju 10 på morgonen och slutade 10 på kvällen. Och man jobbade lite kortare så hamnade man kanske inte på kramp. Men det berodde på tiden då. För annars hade vi otroligt kul alltså. Det saknar jag. När folk frågar vad är det som var så kul med ABBA-tiden och vad saknar, så säger jag att det saknar jag alltså. För det var också en sån galen miljö, va. För Björn och Benny kommer med galna infall och så blir det fel saker och ting. Och det blir otroligt roligt och folk sjunger fel och sådär. Så att jag skrev ju upp
dumheter som jag kom på i en bok som jag har. Och den där boken var full med dumheter som jag sen använde till radioprogram och till låtar och sådär. Uppslag som man fick alltså, för att det var en sån otroligt stimulerande miljö. Och den där boken börjar bli tom nu alltså. Nu har jag gått igenom alla de här. Får vi de tre värsta dumheterna som gjordes under alla ABBA-inspelningarna? Kommer du ihåg? Första gången ABBA spelade Unplugged. Då var det nämligen så att Björn och Benny, de hade ju inte så bra betalt i början ABBA när de var okända så, utan de drygade ju ut sina inkomster med, Björn hade jobbat på ett bryggeri i Tyskland som sommarjobb och plockat upp en kanonidé om att sälja kolsyrad buljong. Så Benny hade fått tag på ett gammalt recept på gäddjuice. Så att de hade en vagn som de körde innan föreställningarna med, där de sålde kolsyrad buljong då, antikottsmak, biffstekssmak och sånt där. Och Benny hade sin gäddjuice där. Och sen hade de den här vagnen. Sen spelade vi då i Tyskland som jag skulle spela in en konsert där. Och det var en sån här amfiteater, det sluttade ner så här. De stod högst uppe med vagnen. Och så vänder sig Benny om plötsligt. Och släpper den här vagnen. Så vagnen åker ner med en rasande fart ner mot scenen där allting är uppställt. Och gäddjuice och entrecote, buljong, allting skvätter över hela scenen. Och det blir fullständig kortslutning. Det går alltså inte att spela. Men vad gör de här supertroopersarna? De gör alltså trattar utav papp och står och sjunger så här live. Och alla traktens katter kommer ju då runt omkring, vet du. Och där står de här fyra ungdomarna med sina trattar och sjunger. Och det var Unplugged alltså. Det kallar jag Unplugged, vet du. Ja. ABBA ute i världen. Ja, så gick det till. Ja, så gick det till. För. Australien, det är den längsta resan jag tror att du företog med. Ja, usch ja. Hur var det? Nej, jag tycker inte om att inte få vara hemma. Jag gillar ju min fru och mina barn. Så jag tycker det är bättre att vara hos dem än i Australien. Jag gillar inte Australien alls. Jag gillar inte utlandet överhuvudtaget. Jag tycker inte om att vara utomlands. Mm. Däremot gillar jag att vara hemma i min studio. Du ska få vara i din studio, för här kommer ett aktuellt inslag som vi har hittat med en mycket känd svensk person som yes. Huvudperson. Det har jag aldrig sett förut, det här. Har du inte? Nej. Vet du inte om att du har gjort det här? Jo, jag känner ju igen Karlsson-orgeln där. Ja. Jag konstruerade en Karlsson-orgel genom att spela in hans det där. Alla sådana jag kunde hitta samlade jag på under en period. Så jag har ett gäng med sådana där. Och så visade sig att man kunde stämma dem och så lira små melodier på det där. Så här gör man med den nuvarande statsminister då? Så gör det, absolut. Jag medger att han framstår i en betydligt mer uppsluppen dag än sitt gamla vanliga trista jag. Har ni träffats, ni två? Nej. Nej. Det har aldrig varit aktuellt. Jag bortsett från det där alltså, så tror inte jag han har ingen power att sälja plattor, vet du. Han är nog bra på sitt jobb alltså, men jag tror inte det går att få någon deal med honom. Det är inget skivbolag som är intresserad av honom. Jag tycker du ska ringa till Ingvar Carlsson. Jag kan kolla, om du vill så kan jag kolla. Men jag tror inte att någon vill signa upp en sån act för att han är lite mossig. Va? Det, ungdomarna ska ha sånt som Dr. Alban och sånt. Va? Och det går... Jag menar, om man kommer med honom så går. Nej, jag tror inte det går. Det är en bra idé, men jag tror inte att det går så. Nej. Du är sannolikt osannolik hela tiden. Det är härligt. Ja, men kunde du sälja ABBA? Kan du väl sälja Karlsson? Ja, men jag har inte sålt ABBA. Nej, det har jag inte gjort. Det var inte min grej. Jag förstår det. Du, ska vi gå till Norrköping?
Ska du gå till ursprunget? Ja. För Norrköping har väl ändå betytt väldigt mycket i ditt liv? Ja. Ja, det har det är klart att det har. Ja. Fast alltså, när jag växte upp där så var det ju väldigt präglat av industrisamhället där. Mm. Och då ska man inte automatiskt dra den slutsatsen att det var en sjudande häxkittel av kulturell verksamhet och experimentlusta där i Norrköping på den tiden. För det var ju rätt trist stad då. Men inte rätt trist, det var ju otroligt trist. Det var makalöst trist. Kan du ge mig en bild så jag förstår vad du menar? Jag kan säga en sån sak som att vi hade likström hemma. vad tror du det betyder för en kille i mitt läge? När man inte ens kan köpa en grammofon. Det fanns inga Hallströms grammofoner att köpa. Utan det kom så småningom. Lyckas jag få tag på en Hallströms grammofon. Mm. Men då hade jag en snäll pappa som bar upp bilbatteriet varje helg. Som jag fick låna och köra på en batterigrammofon. Så fick jag höra mina Elvis-plattor. Men annars så... Du garvar med likström. Det är det värsta man kan drabbas av om man är intresserad av såna här grejer som jag är intresserad av. Alltså. Ja, vi går ner. Vi åker ner till Norrköping och tittar hur de har det nere. Om det är några kvar överhuvudtaget av dina vänner. Är du nyfiken? Ja. Okej. Okay. Här kommer Norrköping. Det här är min musikaliska mentor. Sune Peters. Ja, Sune Peters, det är min musikaliska mentor. Det var ju därifrån vi spelade på Söderköpings brunn där. Ja, det stämmer. Och jag fick lära mig låtar som jag aldrig hade lärt mig annars. Ja, det stämmer bra. Och kanske inte lärde mig heller. Är det något du vill höra Sune spela nu? Så? Ja, som vanligt skulle jag ju vilja höra... Nola eller... Novelty Accordion körde vi. Novelty Accordion körde vi också. Ja, det gjorde jag. Säger du? Känner du igen doften från strömmen, Motala ström? Ja, den är omisskännlig alltså. Det luktar Motala ström alltså. Av någon underlig anledning. Det är väl Gyttjebotten som sätter sin prägel på Jag är inte aromen. Bottenforskare tyvärr, jag kan inte svara. Jo, men det här luktar, vet du, precis för att jag känner så väl igen. Det var ju för att man låg och fiskade här på bryggorna som är lite sticker ut. Med brökhulor och säkerhetsnålar. Och det höll jag på med i... Ja, så från det jag var 7-8 år och tills jag var 15 någonting. Jag fick aldrig napp det. Jag har aldrig fått napp. Det är jag som aldrig har fått napp. Sveriges Manchester var i Norrköping på den tiden då? Ja, det var det. Men att de var så fina husen, det minns inte jag. De är jättevackra, de här gamla fabrikerna. Mm. Och ungar fattar ingenting. Jag såg aldrig att de var så snygga och att det var så fint här till exempel. Det här gick jag ju förbi varenda morgon när jag gick till skolan. Tänkte aldrig på hur fint det var. Nej. Då går vi till Skvallertorget. Skvallertorget, det heter Samtalstorget. Man fick inte säga Skvallertorget på min tid. Det ansågs vara lite frigjort att säga Skvallertorget. Du har stått där och skvallrat. Jag har stått där och skvallrat mycket. Det har skvallrat mycket på det där torget. Vad var det du kastade skolmössan? Skolmössorna kastade jag. Nej, det var bara en skolmössa, men det var lite längre ner här. Varför kastade du skolmössan? Det var ju det att vi var tvungna att ha, i läroverket var vi tvungna att ha skolmössor på oss. Och det tyckte inte jag var så kul. Och sen så hade jag blivit ertappad en söndag utan skolmössa. Och då var jag så arg så jag kastade den. Vad sa läraren? Alltså, det var ingen vacker syn som mötte mig här om... söndagen när jag kom. Tredje söndagen efter domsöndagen så var jag ute på promenad i Norrköping och får se en jäkne utan någon som helst skolmössa. Man visste inte vilken klass han gick i, man visste inte ens att han var läroverkselev. Sånt vill vi inte veta om era tretom. Utgå! Sa han. Så att, och då tyckte jag att nej. Dags att kasta. Ja, nu är det dags att kasta den. Det var för övrigt samma lärare som jag bröt benet en gång. Och
då gick jag, och då skulle vi stå i vakt när vi talade med lärarna. Så det gick jag upp och så, kapten, han var kapten även. Kapten, Mikael Tretow, 4-5, och anhåller om att bli befriad från gymnastiken när jag har brutit benet. Och då sa han, vadå? Bryta benet, du kan väl stå på händerna? Så jag vart inte befriad från gymnastiken, det är sant. Du fick gå med gipset. Ja. Ja, här står skulpturen, det är en ny sak. Dansen kring guldkalven. Ja, det är nymodigheter, sånt där vill jag inte kännas vid. Det är ny. På min tid var det asfalt och kanske någon betongbunker eller någonting sådär. Måste finnas bättre sätt. Jag undrar, vill du höra historien om... Nej, du. Jag har roat mig tillräckligt länge. Dags att sova. Du har rätt. Sömn. Den bästa medicinen. Bara slut ögonen. Mulle vakar över dig. Ja, mycket mullvak. Ja, men grejer för unga, det är det som är kul. Vet du. Det är det allra roligaste, va? Och jag prylar till ungar. Det är förmodligen att jag har liksom aldrig hunnit upp till normal nivå själv. Så att jag det är verkligen min sorts humor det jag håller på med. Grej till ungar. Och nu befinner du dig på livets middagshöjd. Ja, det sägs så, ja. Du har fyllt 50 för några par år sedan. Det börjar ont om tid här nu och mogna. Nu håller du på med musiken också när vi är här. Till filmen om Bert. Just precis. Vad heter den? Den sista oskulden heter den. Kan du väldigt enkelt beskriva hur du gör? Ja, vad det är, så är det en dator som styr eller som minns vad jag gör. Det är inte datorn som spelar som den det tror. Men det är alltså så att datorn kommer ihåg om jag spelar ding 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 ding, så minns datorn han spelade ding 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 ding. Så kan jag välja då klarinetter eller fioler och sådär. Så att det låter nästan som en riktig orkester. Så går det till. Ja, det är helt fantastiskt. Nu ska vi förflytta oss till Filmstaden i Råsunda. Där arbetet med filmen om Bert pågår. Det är väldigt roligt att få jobba med någon som har gjort så mycket roligt själv. Och arbetat med ABBA som är så stora och duktiga. Men jag tycker ändå att allt det här arbetet, det kommer ju fullständigt i skuggan av det som jag tycker att han egentligen borde ägna sig åt. Och det är ju hans skådespeleritalang. Och jag tycker vi ska titta på hans paradscen, en nyckelscen i den här filmen, Bert den sista oskulden. Så ser ni vad jag pratar om. Det är det som är så bra med min historia. This is the way I want to live. I'm going to change. This is the way I want to live. Vi måste få ett band om ni ska vara ihop. Vad säger han om det här då? Jo, det här var väl ett bra omnämnande? Ja, väldigt, väldigt bra. För han har ett sånt sinne för oss skådespelare också. Att locka fram skolfotografen ur den kärvaste mylla. Nu ska vi bevisa att du också är en baddare på att göra radioprogram. På vissa lördags eftermiddagar har vi kunnat lyssna på Kjell Svanberg och Mikael B. Tretow. Och här är ett avsnitt ur ett av programmen. Så här går det till. Nej men tjena Berga. Jag såg en annan uppe med tuppen och kajkar skubb på blankaste Stureplansrondellen. Jajamensan stickan. Här spanar du in en dratting som varit igång sedan hanebjället. Och slite för att få ihop till det allra som necesseraste. Änta att det skyldig mandra om en kvarts dollar. Kolla stickan, är det inte självaste Mona Sahlin, biträdande statsöverhuvudet in persona, som kommer stolpande på motstående trottoarbana. Jojomensan, man bockar. Har du sett vilka skapliga spire? Oj, kvackar en annan med lystet.
timbre på voicen. Syn och skam på läckra former att en sån kanonbröta ska ödsla sina dagskift bland de politiserade blindstyrerna på regeringskansliet. Du, en sak till, Micke. Att du var så jäklig på munspel, hade jag ingen aning om. Lyssna här. Fint svänger, va? Du, lirar du fortfarande munspel? Ja, oja. Det är inga problem. Jag har min bluesportfölj med mig. Om du är sugen så... Ja, tack. Så ja, det är klart man blir, va? Ja, de där tre tonerna kan jag nog fortfarande se det. Men nu ska vi se här. Ta upp det. Ja, du kanske vill se hur en bluesportfölj ser ut. Studsboll. En Bigsby-spak. Det är inte många utav dina tittare som har sett en Bigsby-spak egentligen. Ja, det behöver vi väl inte gå in på. Men...